filmens värld kan man ana det. Kvinnor söker kvalitet. Paul Newman har både klass och stil. Men vad gör honom så villig? Vad gjorde Spencer Tracy så bra? Vad är det alla kvinnor vill ha? Säg, är det muskler på en arm? Nej, gråa tinningars charm. Sean Connery, han 007, har grått i skänk och hår som du. Han fick en Oscar, guld så dyr, för att han hade rätt frisyr. En dag du dig i spegeln ser och undrar vad det är som sker. Men fru blir lycklig och häver sin barm, gråa tinningars varm. En mogen man har stärkt sitt aktiekapital. Han vet att föra sig är lagom het och sval. En slant på banken och en gammaldags moral. Är han en riktig kvinnokarl? Yeah! En mogen man runt 50 år vet inte riktigt vad förmår. En kvinna vet vad han inte vet, den gråa charmens hemlighet. Din grå ton är en locksymbol som hjälper dig att nå ditt mål. För varje kvinnas blick blir som varm av gråa tinningars charm. Han vet att föra sig är lagom het och sval. Med en slant på banken och en gammaldags moral. Är han en riktig kvinnokarl? I filmens värld kan man ana det. Hur kvinnor söker kvalitet. Paul Newman har både klass och stil. Men vad gör honom så divin? Vad gjorde Spencer Tracy så bra? Vad är det alla kvinnor vill ha? Säg, är det muskler och på en arm? Nej, gråa tinningars charm.